Vill ni veta hur jag gjorde den här middagen? Ta och kolla in klippet. Alla hjärtans dag. Ja, man ska äta middag då alltså. Det blir då torsk och rispanna med pesto. Det låter väl gott. Riset är kokt ihop med en grönsaksbuljongstärning. Vi ska riva en zucchini. Vi börjar med det och blandar med riset. Ris. Och så i med zucchinin. Och så blandar vi runt. Kanske lite zucchini till. Men hela den här zucchinin jag visar er, den har jag då rivit ner i riset. Så vi blandar runt. En ugnssäker form eller en ugnsfast form. Ja, en form man kan köra i ugnen. Ris och zucchini blandningen tar vi då i botten på formen. Och sen har vi då torsk här som jag har då skurit i mindre bitar. Ja, delat på dem. Salt på fisken. Och nymald vitpeppar. Pesto, grön pesto alla genovese, eller hur man uttalar det. Doftar fantastiskt gott. Så vi bereder ut typ ett par matskedar. Och dit med ett litet hjärta. Någonting sådant. Skjuts in i ugnen 15-20 minuter cirka i 200 grader. Då är fisk och allting klart. Ja, då är middagen klar. Det är dags att plejta. Kolla in pannan. Låt mig presentera alla hjärtans middagen. Det är rispanna med torsk och pesto. Det är dags att smaka av. Alltså lite sådär himmelriket över det hela. En perfekt alla hjärtans middag. Ja men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen att jag idag på ett eller annat vis inspirerat att göra en fiskrätt. Ja, nu till alla hjärtans eller kanske en annan dag. Så ses vi ett kommande klipp. Får ni ha det. Tja!